Välkommen tillbaka från lunchpaus och utställningen. Hoppas att du har fått behållning av det och är redo för eftermiddagspasset här på SLU Artdatabankens flora och faunavård 2021. Nu vet vi vad korvsnöre är för någonting. Det var en brun alg. Brun alg? Nej? Jo, det var det. Ja, folk nickar här bakom. Det är så härligt med de här orden att en viss sektor samlar ju till sig en annan form av terminologi också. Precis som med travsport, då kan de ju heta allt möjligt. Det är inte riktigt korvsnör och allt vad man vill kalla det, utan det är mer så här Winter Sprite och Chili Bam Bam och allt vad det kan heta. Men det ska vi inte prata om nu, utan nu ska det handla om bland annat Aphidoidea. Vet du vad det är för något? Precis, jag visste att du kunde. Bladlusen. Bladlusen kan te sig oskyldig i singular. 1-2 millimeter stor, päronformad kropp som tappar över daggklädda sädesfält. Men i grupp är de förödande för lantbruket. Speciellt om de inte kan kontrolleras och bli uppätna av deras naturliga fiender. Vår nästa talare har tagit del av decennier av forskning för att utröna vilka metoder som bäst kan skapa ekosystemtjänster och biologisk mångfald i våra odlingslandskap. Varmt välkommen till konferensen säger jag nu till Janne Bengtsson som är professor i ekologisk miljövård vid SLU. Kan du höra och se mig? Jag hör och ser dig. Ser du mig? Ja, jag ser dig, men din mikrofon är lite burkig på något vis. Nu då? Är det bättre? Ja. Jag tittar lite grann på teknikerna här. Låter det bra eller? Vi börjar så här. Det här hör och se mig, det behöver man bara ta vid sådana här teamsmöten. Men det verkar ju funka nu. Så varsågod och börja Jan. Okej. Jag hoppas ni ser min presentation också nu. Eftersom jag inte hör några protester så kommer jag anta det. Jag blev ombedd att tala om framtida förutsättningar och utmaningar för naturvården i odlingslandskapet. Men efter att ha hört Lena Gustafssons föreläsning på förmiddagen så tänkte jag väl egentligen att man skulle kunna byta ut den och säga jordbruk istället för skogsbruk och så skulle vi komma fram till ungefär samma resultat. Men så enkelt tänker jag inte försöka komma undan det här. För att det som jag tänkte prata om är någonting som kanske gäller både jord- och skogsbruk men som framförallt gäller kanske hur vi ser på rödlistorna. Framförallt skogsutredningen på förmiddagen verkar vara fast i ett tänkande där biologisk mångfald i huvudsak är en fråga om rödlistorna, alltså bevarande delen av målen i konventionen för biologisk mångfald. Men att det är svårt att övertyga samhället om nyttan med biologisk mångfald i de flesta produktionslandskap. Det vill säga att biologisk mångfald är en tillgång för både markägare och samhället. Och det brukar vi kalla för naturnyttor eller ekosystemtjänster. Och vad jag tror att det skulle behövas både i jordbruket och skogsbruket är en diskussion om nyttan med den biologiska mångfalden. Och det här är en annan berättelse än den om rödlistorna, även om de hänger ihop och ibland så är väldigt tätt ihopkopplade. Och då tror jag att det kan vara bra att börja med att diskutera lite grann vad IPBES, alltså Intergovernmental Panel for Biodiversity and Ecosystem Services, egentligen säger om läget för mångfalden idag. Och då är det så att enligt den väldigt genomarbetade rapporten från 2019 så är det så att både biologisk mångfald och därmed tillhörande naturnyttor håller på att försvinna allt mer. Till exempel så menar IPBES på att väldigt få av de mångfaldsmål, Aichi-mål, som man bestämde sig för ett antal år sedan, att de har uppnåtts. Förutom att vi har fått fler skyddade områden globalt så ser ni att på den här figuren att det är nästan bara röda kryss som betyder att det har varit mycket lite framsteg när det gäller de här målen. Och på samma sätt så beskriver också IPBES att många naturnyttor eller ekosystemtjänster försvinner. De flesta mått man har där är de olika naturtyper som levererar naturnyttor och hur det står till med dem. Och då kan vi se på mitten delen här att där
så har nästan alla olika naturnyttor betydligt sämre tillstånd än vad de skulle ha i en ganska opåverkad natur. Och vi kan också se att de flesta av de här naturnyttorna, de har en hastighet som ökar, och där vi ser att de håller alltså på att försvinna för närvarande. Och IPBES är också väldigt tydliga med orsakerna till den här negativa utvecklingen. Och de menar på att det är den senaste årens, de senaste 50 årens ökande resursanvändning och den tillväxtorienterade globala ekonomin som har orsakat de här minskningarna när det gäller biologisk mångfald. Och de här drivkrafterna orsakar även klimatkrisen. Och det gör ju att de behöver diskuteras tillsammans, vilket redan har diskuterats nu på förmiddagen. Även om de ibland kan motverka varandra. Och det finns också en del som ställer frågan, vad är det som kommer att påverka samhället mest? Är det klimatförändringen eller är det vårt arbete med att motverka den? Däremot är IPBES ganska otydliga när det gäller lösningar. Och där skulle jag vilja peka på en väldigt viktig motsättning. Ursäkta mig. Solen kom in. Jo, det är en motsättning mellan två sätt att lösa de här problemen. Där den ena handlar om att vi måste lösa problemet med degradering av mångfald och natur med hjälp av nya och andra värderingar. Medan andra menar att det är med hjälp av ekonomisk tillväxt och teknologi som vi kan minska trycket på biologisk mångfald. Och det här är väl en diskussion som är väldigt svår att lösa så här idag, så jag tänker inte försöka göra det. Det som är intressant för dagens diskussion, det är vad som sker när naturnyttor försvinner. Och för det mesta så orsakas det här av en intensifiering på landskapsnivå, precis som i skogsbruket. Och när naturnyttor och biologisk mångfald försvinner så har det tidigare oftast kunnat ersättas med energidrivna insatsvaror som i sig har väldigt stora miljökonsekvenser. Och om ni betvivlar det så kan ni tänka på att klimatförändringarna är faktiskt en följd av användandet av olja och andra fossila bränslen. Men också övergödning och pesticider är ju sådana miljökonsekvenser som vi kanske inte alltid uppskattar så väldigt mycket. Ett väldigt bra exempel på vad som händer när man kan få en förlust av till några naturnyttor är en kollega till mig som heter Ricardo Bomarco, som har visat vad som kan ske när vi förlorar pollinerare och pollinering. Jordbruksintensifiering sedan 1940-talet har orsakat humlors försvinnande och påverkat troligen skörden genom att detta har lett till en minskad funktionell mångfald. Och vad Ricardo och hans grupp gjorde, det var att jämföra inventeringar som gjordes 1940 med inventeringar som de gjorde själva för ungefär 10 år sedan. Och då kan vi se att 1940 så fanns det en mångfald av olika humlor med olika tunglängder. Man hade så kallad hög funktionell mångfald. Medan däremot 2010, 50 år senare, så har vi egentligen kvar bara några arter som är korttungade. Och de kunde sedan koppla det här, kanske inte helt kausalt, men ändå, till att klöver inte har visat några som helst skördeökningar sedan 1940, och klöver är pollinerat av humlor. Medan däremot stråsäd och oljeväxter har ökat betydligt mer i sina skördar. Och så var det här med bladlössen. Och där har vi då ofta ställt oss frågan, hur mycket kan vanliga arter, som till exempel naturliga fiender till skadegörare som bladlöss, bidra till skörden för lantbrukaren? Vinner jordbruket någonting på att utnyttja naturnyttor? Och när det gäller naturliga fiender till bladlöss så kunde vi komma fram till att många jordbrukare kommer att vinna kanske 10-20% av skörden genom att stödja naturliga fiender. Det vill säga, om man tog bort de naturliga fienderna skulle skördarna bli betydligt lägre. Och värdet till de här lyckades vi också beräkna till cirka 340 kronor per hektar omkring sekelskiftet. Plus minus 340 kronor möjligen. När det gäller pollinatörer så har det också visat sig i ett stort antal studier att de bidrar väldigt bra till skörden. Och det beror på olika grödor och olika landskap.
Men mellan 18% och 71% var en siffra som en studie kom fram till för några år sedan. Ett exempel här som jag tycker är väldigt talande, det är jordgubbar som är så här insektspollinerade. Och där kan vi se att om det är dåligt med pollinatörer till vänster så får vi små jordgubbar som ingen vi egentligen vill köpa, även om de kanske kan ätas. Men däremot om vi har många pollinatörer så får vi högklassiga jordgubbar med ett högt värde på marknaden. Och då kan vi kanske ställa oss frågan, hur många arter behövs det egentligen för 5 ton vete? Hur många arter biologiska eller hur många arter som kan utföra biologisk kontroll och hur många arter är det som behövs för pollinering? Ja, för pollinering är det förstås nästan inga eftersom den är vindpollinerad. Och den här frågan tänker jag lämna åt er att fundera på. För det som jag också nu vill diskutera är lite grann om ekosystemtjänster, naturnyttor och den vanliga mångfalden. Och där är det så att de största antalet arter i världen är faktiskt typ ovanliga. Men det är den vanliga mångfalden som ofta skapar naturnyttorna, även om det inte alltid är så. Det kanske är en konstruerad motsättning att ställa ekosystemtjänster mot rödlistor. Jag tror att vi ska se upp med att göra det på det viset. För de här två typerna av arter, de kompletterar varann, ibland med ganska stort överlapp. Men jag skulle vilja påstå att de flesta arter som står för naturnyttor är kanske de vanliga arterna som inte tar plats på rödlistorna om det inte är så att de plötsligt börjar bli ovanliga. Och därmed menar jag att det räcker inte med att använda rödlistorna som ett mått på naturnyttor, utan vi måste se både till rödlistor och till naturnyttor om vi vill bevara den biologiska mångfalden. Som sagt, rödlistorna identifierar risker för en del av de arter som utför naturnyttor, men inte alla. Och då kan man fundera på hur ska vi hantera det här i framtiden då? Det första som vi ska komma ihåg är att vi lever på en begränsad planet. Och det kanske bara är max 15% av den delen av planeten som är beboelig som vi kan använda till jordbruket i termer av åkermark. Medan däremot betesmark och buskmark kan uppta betydligt större delar. Och sen har vi kanske nästan 40% som är skog och som kanske ska få fortsätta vara skog av klimatskäl. Så det här är allt som vi har. Och det är faktiskt tyvärr ont om andra bra planeter att leva på. Så att vi måste lära oss att hantera det här. Och då kan man börja fundera på hur ska vi egentligen ha det här i framtiden? Vilka landskap är det som vi kommer att skapa? Och som Lena Gustafsson pekade på, så vad samhället väljer att göra med sina landskap, det beror på hur vi väljer när det gäller klimat och mat och mångfald. Och jag har varit med i en sån process där vi har funderat på scenarios för framtidens naturvård. Där vi ser framför oss att antingen så uppfyller vi Parisavtalets mål och hamnar under plus 2 grader globalt när det gäller klimatförändringen. Eller också kommer det bli en större klimatförändring, kanske under plus 4 grader i alla fall. För om det blir över plus 4 så menar Världsbanken att världsekonomin kommer att kollapsa. Och det tror jag inte är någon som egentligen skulle uppskatta. Och sen kan vi då tänka oss att man kan möta de här målen när det gäller klimatförändringarna på olika sätt. Vi kan möta Parisavtalet med förnybar energi som sol, vind och vatten. Vi kan möta det med omställning till bioenergi som skogen har ofta hävdat. Och vi kan också möta det med något nya sätt att bedriva jordbruk och skogsbruk. Och på samma sätt så kan olika anpassning till de här större klimatförändringarna ske på olika sätt. Och då kan man fundera på vilka typer av landskap som kommer att uppstå av de här sakerna. Och för den biologiska mångfalden så vill jag bara peka på två saker som egentligen kanske inte är så väldigt tydliga. Och det ena är att ett fokus på multifunktionella landskap, det kommer att ge oss mera naturbetesmarker och betesvallar. Därför att det är vad multifunktionella landskap ofta kommer att behöva. Medan däremot en omställning till bioenergi kommer att leda till väldigt mycket mera energiskog och andra energispannmål eller andra energiväxter. Och det är betydligt mindre utrymme för de biotoper som vi vet är viktiga för den biologiska mångfalden, det vill säga naturbetesmarker. Så det spelar roll hur vi väljer att lösa klimatkrisen för den biologiska mångfalden. En annan sak som jag insåg av den här processen, det var att Sverige kommer ju alltid att bestå av 60-70% skog.
Det är naturgivna förutsättningar som vi inte kan göra speciellt mycket åt. Och det betyder att vi har inte så hemskt mycket att röra oss med när det gäller jordbrukslandskapet. Det kanske kan vara mellan 8 som idag eller 13% åker och ungefär lika mycket gräs- och betesmarker. Men resten av landskapet är svårt att faktiskt bedriva ett hållbart jordbruk på. Så vi kommer att behöva fungerande landskap. Och ett fungerande landskap, det är ett landskap som behåller den vanliga mångfalden och naturnyttor. Samtidigt som det inte filtrerar bort en massa ovanliga och vanliga arter. Och då har jag ofta fått frågan, ja, vad ska man göra då? Ja, ett fungerande landskap integrerar naturnyttor och biologisk mångfald i produktionslandskapet, inte i speciella biotoper. Och då kommer det behövas naturbiotoper för alla dessa vanliga och ovanliga arter. Det kommer att behövas en mosaik av olika miljöer i landskapet. Det kommer att behövas ett jordbruk som utnyttjar växtföljder och samodling i betydligt större utsträckning än vad som görs idag. Vi kommer att behöva nya grödor och sorter och odlingssystem. Kanske agroforestry kommer att bli intressant, till exempel av klimatskäl. Vi kommer också behöva ett skifte mot en ekologisk intensifiering av lantbruket med betydligt mindre insatsvaror än idag. Och så kommer det också att behövas reservat för de här riktigt högklassiga naturbiotoperna för de rödlistade arterna. Och de kommer att behöva integreras i markanvändningen på ett mycket större sätt än idag, så att vi inte behöver ständigt vara rädda för att de ska förloras. Och de här är också en viktig del i integreringen av rekreations- och kulturvärden i jordbrukslandskapet, som pandemin har visat är betydande. Men framförallt tror jag vi också måste ställa oss frågan, vad är egentligen ett hållbart jordbruk? Är det verkligen jordbruket som det ser ut idag eller, och det som man tror ska behövas för att föda världens befolkning? Och hur ska egentligen världens befolkning födas? Hur ska vi ha det i framtiden egentligen? Och vilket jordbruk är det vi vill ha? Och det är kanske mer en diskussionsfråga än en preskriptionsfråga, så jag slutar här. Stort tack till dig, Janne. Det är ju toppen det här. Vilken matnyttig och väldigt kreativ presentation du också bjöd på. Du kanske skulle börja jobba som illustratör lite vid sidan om. Nej, det tror jag inte riktigt. Nej. Min del. Jag vet vilka jag skulle fråga i så fall. Okej, okay, jag förstår. Det som jag vill säga nu är att John Bengtsson kommer att återkomma till oss alldeles strax. För först så ska vi ha några minuter med breakout rooms. Nåväl. Janne, du är fortfarande kvar, va? Om du hör mig. Ja, jag hör dig. Loud and clear. Och då har vi fått in lite frågor från publiken. Mark, vill du hjälpa oss att läsa upp den första frågan? Ja, det vill jag. Och jag vill också uppmana om att det finns plats för fler frågor. Så skriv gärna in dem. Men den första frågan kanske tar all tid som vi har just nu. En liten enkel fråga. Det där med samhällsvalet, Janne. Det blir ju väldigt klart och tydligt när du presenterar den här sexfältaren. Och det är ju klart vilket val du vill att vi ska träffa. Men hur gör man för att komma dit? Och vad kan vi göra som jobbar med de här frågorna? Hur kommer man fram till ett medvetet samhällsval? Det där är slitet med många år. Jag tror det första man ska göra är att man ska faktiskt hävda vikten av till exempel klimatomställning och att en mångfaldsomställning skulle man kunna säga också. Och att det här är viktiga samhällsfrågor. Det har allt för länge, framförallt biologisk mångfald, sett som ett särintresse. Men det är det inte, och det är det jag försöker visa med att lyfta fram naturnyttorna av olika slag. Och det är hela poängen, även då när det gjordes en sån här utredning om att göra naturnyttor synbara av alliansregeringen 2013, så var just poängen att få upp de här frågorna i diskussionen, på bordet. Och det där tror jag lyckas ganska bra nu med den här skogsdiskussionen som vi har nu. Men den behövs också på jordbrukssidan, tror jag. Det är det ena. Men det andra är också att jag tror att vi måste lära oss att lyssna väldigt mycket mer på både andra discipliner inom forskningen, men också lyssna mycket mer på de praktiker som finns. Till exempel de jordbrukare som faktiskt ska utföra allt det här som jag pratar om.
Och de ska ju göra det med bibehållen någorlunda ekonomisk vinst i alla fall, eller i alla fall få en vettig lön för sitt jobb. Och det där är inte så himla enkelt i ett samhälle som är så väldigt drivet på att producera väldigt billig mat till exempel. Och jag tror att lösningen ligger egentligen inte på att vi ska få bestämma, utan att vi ska få vara med och delta i samhällsdiskussionen på samma villkor som till exempel de som ägnar sig åt ekonomiska beräkningar och de som tittar på samhället som någonting som vi skapar tillsammans. Och kan vi vara med i den diskussionen så tror jag att vi kan komma en ganska lång bit på vägen. Men vi måste också erkänna att det här är väldigt knepiga frågor att hantera. Både klimatet, ett mer jämställt samhälle och biologisk mångfald på samma gång är inte enkelt. Men det är just därför som jag tror att det är viktigt att vi faktiskt deltar. Jag vet inte om det var ett svar på frågan, för att egentligen säger jag att det här är himla svårt. Mm. Ja, och det brukar ju oftast bli så att ju mer insatt man är i ett ämne, desto mer oöverstigligt kan det också te sig. Men jag tycker att det var ett bra svar på frågan. Mark, vi har en till fråga från en ur publiken. Ja, kan du veta om det finns något föregångsland när det gäller de här frågorna? Och skulle du i så fall kunna nämna det landet? Oj, det var en svår fråga. Det beror lite grann på vad det är vi menar. När det gäller ett hållbart jordbruk så ligger egentligen Sverige ganska bra om vi tittar på ett intensivt hållbart jordbruk. Men jag skulle tro att det finns andra länder som man skulle kunna titta på om man tittar på det från andra hållbarhetskriterier. För hållbarhetskriterier är inte så himla enkla. När det gäller den biologiska mångfalden så tror jag inte det finns speciellt många länder som faktiskt ligger bra till både med att försörja sin befolkning med mat och att verkligen ligga väldigt mycket längre fram än vad Sverige gör när det gäller den biologiska mångfalden. Och det här har att göra med att det är väldigt svårt att försörja en befolkning med mat utan att påverka den biologiska mångfalden så länge vi har den väldigt så här, dåliga resursförbrukningen som det innebär att vi producerar väldigt mycket djur på åkermark. Och det gäller nästan alla länder i hela världen som har en någorlunda stor produktion av djur egentligen. Det gäller inte delar av utvecklingsländerna där det är snarare så att det är brist på kött för befolkningen i stort. Så nej, jag kommer inte på något land som är ett föregångsland. Däremot tror jag att vi har ganska goda förutsättningar i Sverige att bli ett föregångsland därför att vi har så mycket möjligheter att sätta framförallt våra betesdjur på marker som inte är användbara för åkerbruk. Och det betyder att vi har en större flexibilitet när det gäller att faktiskt försörja oss med kött samtidigt som vi kan bevara både biologisk mångfald och jordbruksproduktion. Jag förstår. Stort tack. Vi hinner med en fråga till Janne Bengtsson. Mark? Ja, och det här är en fråga i ett lite längre perspektiv. Det här med odlingslandskapet och skogslandskapet, åkermark, betesmark är ju ett ganska nytt påhitt. Kan det finnas någon möjlighet att gå tillbaka till ett mindre uppdelat landskap och skulle det i så fall kunna vara ett steg på vägen till mer hållbarhet? Svar på första frågan, ja. Svar på andra frågan, det hoppas jag. Nej, men jag tror att både mitt universitet och diskussion i allmänhet har varit alldeles för inriktad på att det finns ett jordbruk och det finns ett skogsbruk och nästan aldrig mötas de två. Men det som är intressant är att huvuddelen av de som äger jordbruksmark äger också skogsmark i Sverige. De här är intimt sammankopplade både socialt och ekonomiskt och även biologiskt. Och där finns det all anledning att faktiskt börja fundera på hur ska skog och jordbruk tillsammans kunna bidra med ett mer hållbart landskap. Just i Sverige där vi har väldigt stora möjligheter att faktiskt göra det här tillsammans eftersom vi har ett så mosaikartat naturgivet landskap. Jag förstår. Stort tack vill jag säga till dig, Janne. Du har pratat väldigt mycket om biologisk mångfald. Jag måste ju säga att jag kan skönja en väldigt stor estetisk mångfald i din bakgrund också. Du har både många bokklaviaturer men också en vit tiger som hänger där över dörren.
Tycker du var att... det är en syntettiger. Jag kunde nästan gissa mig till det. Annars är de ju lite större i storlek. Skulle nog inte dörren klara av eller gångjärnen. Stort tack för att du ville dela med dig utav din tid och dina kunskaper för att göra oss lite klokare här i studion och även olika delar ute i landet. Ha en fortsatt bra dag, Janne.